Ja, det är dags för en runda igen. Ska jag testa bananpannkakan. En annorlunda ställplats. Får vi se hur det är. Då rullar vi iväg. Japp, mot Höganäs. Ja, viken. Och bananpannkakan. Ja, just det. Vi får ha dubbla GPS för att hitta dit. Jag handlar lite inne på Citygross. Ja, då rullar vi vidare då. Japp, har vi. Till höger här kommer man till Beredskapsmuseet. Vi går in här någonstans. Men vad har vi varit där? Två gånger? En gång har vi varit där. Det står 304 på skylten. Mm. Interiör. Ja. Ja, öppet. Stopp, står det. Ja, nu kommer Anneli och Hasse redan. Nästan fullbelagt. Ja, precis.
tända vårt och bägge GPSen så hade jag på igång. Då sa jag skulle göra en utsväng någonstans vid Domsten. Det är en utsväng. Vinge. Nej, det var. Det är en del av en vinge. Hjälp. Ja, god förmiddag. Snöblandat regn. Ja, då lämnar vi bananpannkaka. Ja. Efter en snöig förmiddag. Blöt i alla fall. Så kör vi bort till Välandsväng.
Lite blött är det. Liv med dig varje dag.